Wow! Här har vi John Deers gummimonster 8520T. De tre tryckrullarna på bandet, så kallade marshmallows, avslöjar att traktorn hör till den mindre serien. Den stora John Deere-serien har fyra marshmallows. Det är premiär för gummibandaren på Harry Sätteri utanför Upplands Väsby norr om Stockholm. Pilot är friskusen Peter Collin. Jag köpte den för att jag köpte ett redskap som inte mina traktorer orkar dra. Så köpte jag den här istället. Och då, alternativet var att köpa en hjultraktor. Men jag ser mycket fördelar med att ha en bandtraktor. Slippa dubbelmontage och sen att den packar mindre. Och sen är användningsområdet väldigt smalt på så här stora traktorer. Så då så köpte jag den här på nätet då, osedd på en annons. Och så kom traktorn hemfarandes. Och det här funkar jättebra. Den kommer från Danmark då. Troligen från England innan. Traktorn har gått 6900 timmar. Vilket kan låta mycket då för en lantbrukare, men vilket inte ser ut så mycket på traktorn. De har ju varit noga, de som har kört den. Hytten är fin och så, den brukar slitas väldigt mycket annars då. Men det ser bra ut allting och banden är säkert bytta en gång då. Man får ju inte så mycket historik, man får ju kolla över grejerna själv när man köper dem osedda. Så där. Så att det var med en servicebok så de verkar ha servat den väl och så. Så att jag kan starkt rekommendera köp på nätet. Man ska inte vara rädd för att prova. Man kan tjäna bra med pengar på det. Den har varit jättebra. Jag har stämt över förväntningarna, skulle jag säga. Den är ju känslig på ratten och så. Man behöver ju inte ratta så mycket. Det är väldigt små utslag som gäller. Utan det styr väldigt bra. Lättkörd det. Enormt lättkörd. Går rakt och fint. Släpper man ratterna i dragarna så går han bara rakt fram själv. Så den funkar jättebra. En riktig kanontraktor som jordbearbetare. Eventuellt kanske vi sätter på någon box eller något då, för att kunna spara, komma ner i bränsleförbrukningen och lite kunna köpa lite lägre varv då. Men vi ska ju dra en sån här top-down då från Väderstad, det är det den är köpt för. Så den ska komma här i juni någon gång så ska vi börja prova lite sen hur det funkar. Så känner vi att vi skulle behöva ha mera effekt och så kanske vi sätter på en sån box då. Men mycket för att spara bränsle då, att man kommer ner lite i bränsleförbrukning. Den ska väl motsvara 300 hästar nu idag va? Så då, man kanske kommer upp åt en 345 eller något sen då, om man skulle sätta på någon box. Beroende på vilket märke man väljer på boxen. John Deere kom med gummibandare 1997. Det är alltså en väl beprövad dragare. Idag konkurrerar den med Challenger och Case IH om gummibandkunderna. Den här gården är på 175 hektar, men vi brukar ju en gård till och så lite mark runt omkring då. Så ungefär 340 hektar brukar vi nu. Jag kör ju nog kanske 200-250 timmar max. Sen har vi haft den på, vi håller på med golfbanor också, så vi har haft den och dragit någon vagn på golfbanan över schakten när det har varit väldigt dåliga markförhållanden och det har funkat jättebra. Så där kommer vi nog använda den en hel del också. Så har vi frontlyft med så vi kanske kan schakta lite med den också då. Och banden är då 700 då. Breda, det finns lite olika bredder på dem då. Och de här slitagerna kommer ju då när man kör på vägen då, så får man det här slitaget i mitten. En hydraulkolv då som håller bandet spänt. Sen har vi stödrullar då. De här får ju lite stryk då om man får på jord och så. Men som ni ser det, bandet går mot anläggningsytan om man säger, mot jorden. Så föses jorden undan mer än att den kommer på bandet då.